Har du något med det där att göra? Hur går det för er? Har ni pratat med Klemensen? Han säger att jag har slagit ihjäl en varg. Du åkte från Lillersån en halv elva i onsdags. För det har Klemens sagt. Han ljuger ju polisen rätt upp i ansiktet. Jag går lägger mig alla fall. I helvete att du gör. Du stannar här så ska vi reda upp det. Men jag täcker inte upp för Klemens. Jag vill inte att du tar på den här skiten. Du ska bara göra som jag har sagt. Ingenting annat. Förra året, då förlorade vi 53 renar. Och år vet vi fan hur många vi har förlorat. Man kan ju undra vem det är som är fan utrotningshotad.